40, vad står kvadraten och triangeln för? Ska vi titta. Eh, som vi har sagt, för att bli konjugata, därför att vi har minus där aj, det är hundar och du har subtrahundar. För att det ska vara konjugata, det måste vara kvadrat. Så vi har tre där, det måste vara nio där. Och du har tre där, här, det måste vara också Okej. Okay. Om där är så det måste vara 2 multiplicerat med den första termen och den sista termen. Och 25 är 5 upphöjt till 2 så det måste vara 5 där. Så första termen är 3 i Sista termen är 5. Eller andra termen är 5. 5. Så Det måste vara 2 multiplicerat med 3 är 6 multiplicerat med 5 är 30. I ska det vara. Så i a, kanske är det bättre om jag skriver, kvadraten motsvarar 9 och triangeln motsvarar 3. E b, Kvadraten motsvarar 30 i e, och triangeln motsvarar 5.